Vänta, jag måste ta och släppa lite juice. Oh shit, vi är där! Hvor? Vi har bak den steinen. Ska jag gå bak den? Ja, gör det. Så har jag det. Vänta. Ah! Au! Smashar du den? Ja! Get him! Nej. Smär! Get him! Fuck! Bomb smashed in! Ja! Go, hold on with them! Ow! Let's go! Oh my god! Thank you. That was scary. Du är epic gamer nu, du vann. Epic gamer, yay!